Hej och välkommen till Artfulness. Det är jag som är Fanny och i det här klippet så kommer jag visa dig ett hemligt knep med en väldigt, väldigt rolig ingrediens till hur du kan lyckas med strukturkonst. Så för att börja så har jag använt mig av spackel, vanlig väggspackel och blandat in sand i den här blandningen. Och det är för att det ger en otroligt härlig struktur, det blir intressant och det här är ett härligt material att få jobba med. Så jag brukar bara börja med att klicka ut det här på en canvasduk. Och som du ser så har jag en målad bakgrund som jag inte vill behålla. Och då använder jag det liksom för att upcycla lite grann den här canvasmålningen. Så att jag börjar bara med att smeta ut det här. Och jag kommer också att använda mig av en lite större typ av spackelspade. Så jag tar och lyfter upp det mesta. Och här är tipset att använda ganska mycket, så våga vara generös. Och jag brukar gilla att verkligen lägga ett relativt jämnt lager över hela målningen. Det var lite som var oblandat, det gör inte så mycket. Och dra ut det i kanterna ordentligt så att det inte bara är i mitten allt härligt spackel och sandstruktur ligger, utan få ut det i mitten eller få ut det från mitten ut i kanterna. Och sen brukar jag börja med att lägga ett ganska jämnt lager så att jag gör inte så mycket variation i det här, utan snarare bara se till att få en grund att utgå ifrån. Och när du känner att du har en grund som känns ganska så platt och tråkig faktiskt, det är nu vi liksom kan börja göra de roligare grejerna. Så här kan du använda en gaffel om det är så att du inte har en sån här typ av mönsterskrapa hemma. Lägga på det där sista här också när vi ändå hade det. Skillnaden när vi bara använder spackel är att det är liksom ganska platt. Det som händer när vi lägger in sand är att det blir en ökad struktur i det. Så jag brukar börja med en typ av grundblandning och sen så lägger jag in mer sand allt eftersom. Men att experimentera lite grann med kanske olika linjer eller ränder eller någon form av inristning som du kan göra i den här spackelgrunden tycker jag ofta är väldigt, väldigt rolig. Och sen här på så kan vi börja strö ut lite mera sand i blandningen. Och det här är ju någonting så här, du kan ju absolut välja att spara sanden precis som den är. Den behöver ju inte målas över sen när det har torkat. För att det ger en väldigt, väldigt fin färg i sig. Men det är också en otroligt rolig typ av struktur att måla akrylfärg på senare när det har torkat. Så jag strör på sanden och sen så trycker jag försiktigt in den med fingrarna. En del av det kommer kanske att lossna eller ramla av när det är torrt. Det gör inte så himla mycket, utan bara försök så gott det går att blanda in sanden och trycka in den i spacklet. Så jag lägger på lite till på sina ställen. Och liksom börjar att massera in den kan man säga i spacklet. Och här är det lite roligt att använda fingrarna också för att få en annan typ av struktur. Så att bortgå ifrån det här jämna, plana underlaget till att verkligen våga få det att bli lite mera knöligt och operfekt. Går att veckla omkring färgen, kleta upp den. Eller färgen säger jag, spacklet menar jag, sandblandningen. Där någonting. Och är det så att jag nu skulle vilja kanske lägga på ännu mera sand och inte ha de här mönstren, så kan jag alltid välja att bara plana ut det här området igen. Alltså att inte behålla linjerna. Och fortsätta. Sen så spontant så skulle jag tipsa om att kanske inte ha ett precis likadant lager över hela. Det har en tendens att bli lite platt och bli lite tråkigt. Så att det är roligare att egentligen använda sig av olika mängder sand på sina ställen. Och såklart går det ju även här att använda till exempel ett annat redskap, bara någonting som går att skrapa i. Jag har en sån här palettkniv. Så jag jämnar ut de här linjerna som var kvar.
Och här går det ju också att såklart göra märken eller linjer eller mönster i den här sandstrukturen också. Så det behöver ju inte bara vara det ena eller det andra. Men jag spontant tycker att ofta sandblandningen som den är det som är som mest intressant. Och är det så att jag vill komplettera med någon form av annan typ av märkemönster, då brukar jag göra det på det området där det inte är så himla mycket sand just i det, utan att sanden får vara det som liksom representerar det intressanta i målningen. Så där någonstans skulle jag säga att jag är ganska nöjd. Och är det så att det här sen, när det här sen torkar, så går det alltid att måla över med akrylfärg. Sanden i sig ger en otroligt rolig struktur. Det blir effektfullt som bara den. Vare sig det är att du sparar den som det är, eller om det då är att du målar över hela målningen eller vissa delar. Så den här sanden är någonting som jag har plockat ifrån en av mina favoritplatser på en kompis landställe här i Stockholms skärgård. Såklart så är det så att så här, var mindful med vart du plockar sanden. Man kan inte ta med sig hur mycket som helst ifrån alla platser. Vissa platser i världen får vi inte heller ta med oss sand ifrån. Så bara så här, ta lite grann, kanske om du vill. Var mindful och ta ansvar över hur du plockar sanden. Men det är väldigt, väldigt fint att liksom kunna plocka med sig en energi ifrån en plats in i en målning och veta att så här, här mådde jag väldigt bra, och det är det som också får sätta tonen för den här målningen som man håller på med. Så jag hoppas du känner dig inspirerad av att prova på den här jätteroliga sandstrukturen tillsammans med spackel, och att du kommer ihåg att gilla och prenumerera för att få alla kommande klipp som släpps.